Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay. Idag är jag sjuk. Jag har lite lust att måla för jag gör det lite då och då. Så jag tänker att ni kan väl lika gärna få följa med på det här. Det är måläventyret. Och jag är verkligen inte bra på att måla. Men jag tycker det är kul att göra det lite då och då. Jag har också tagit den här bilden från en tutorial jag såg på YouTube igår kväll. Så jag kan lägga den i en länk i beskrivningen. Gud, jag är så snurrig hela min hjärna. Men jag vrider ner er och så får ni vara med. Strax innan vi sätter igång så tänker jag bara visa färgerna. Och jag har då, hur ska jag visa? Röd, lila, blå, gul, grön, vit och svart kör jag på. Thank you.
Ja, tack för att ni tittat och hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att lämna en like ifall ni vill se fler sådana här videor. Och kommentera gärna också ifall ni vill se fler. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera så här ser nästa video. Puss på er!